Polis och räddningstjänst under kvällen har haft stora problem med raketbeskjutningar i södra och västra Sverige. I Halmstad så blev en skola rökfylld efter raketskjutning och i Kristianstad så blev räddningstjänsten beskjutna när de höll på att släcka en annan brand. Även den orsakad av just raketskjutning. Och med oss från platsen har vi just nu fotograf Jens Christian som befinner sig på plats i Kristianstad alltså. Och Jens, börjar med att berätta vad händer på platsen just nu? Just nu så är han väldigt stilla. Det känns som det är som en vanlig kväll här. Lite bilar som rör sig. Det som inträffade är precis bakom mig här, lite längre ner på parkeringen. Det var en container som brann, som räddningstjänsten blev kallade till. När jag kom på platsen så lämnade räddningstjänsten precis. Och polisen stod kvar i den här rondellen där det brann. Och blev beskjutna med raketer och bomber. Men de backade undan ganska omgående när jag kom, polisen. Så att, det avslutades lite där. Och Jens, du får jättegärna vända på kameran och filma det du kan se från platsen där du befinner dig. Och börja med att berätta också, hur skulle du beskriva själva området som det här har skett i? Vart i Kristianstad är du någonstans? Jag är på Gamlegården på Näsby. Det är ett större område i utkanten av centrala Kristianstad. Igår så var här ett väpnat rån mot Nettobutiken. Som ligger här, det är lite dålig bild, men den man ser är Gamlegårdens centrum, ett affärscentrum. Och även Netto ligger där i. Och det blev rånat av tre beväpnade killar igår. Så det är väl ett lite oroligt område och det här har förekommit kravaller och sånt här tidigare.